Det här är ett fall som verkligen har väckt mycket, mycket intresse, måste man ju säga. 2 år efter sitt försvinnande så hittades Göran Lundblads kropp nedgrävd utanför hans gård. Det här innebar slutet på en historia om kärlek, om svartsjuka och kanske framförallt om svek. Boken Hur man löser ett spaningsmord är berättelsen om en kvinna som såg det som alla andra missade. Vi påminner om hur det såg ut i nyheterna 2014. Göran Lundblad från Förlösa norr om Kalmar försvann i november 2012. Trots intensiva sökinsatser då, bland annat av Missing People, har han inte hittats. Men nu har Missing People på nytt ägnat en helg åt att söka efter honom. Vi har låtit tiden ha sin gång och lyssnat på allmänheten och eventuella tips och iakttagelser och bara försökt hålla oss uppdaterade. Och nu kom vi fram till att det var dags att göra ett nytt försök för att hitta den här mannen. Så alltså såg det alltså ut i TV4-nyheterna den 19 maj 2014. Hej Therese Tang. Hej. Då så var du operativ chef för Missing People i Kalmar. Polisen hade kört fast, kan man väl säga det, och ni fick en fråga om lite hjälp. Vad var det som hände? Ja, det var ju anhöriga som anmälde Göran försvunnen till oss. Och det hamnade på mitt bord 2012. Vi gjorde en sökinsats där, men den var fruktlös. Under 2013 så hade vi väldigt många försvinnande i Kalmar län, vilket resulterade i att det här blev lite liggandes på skrivbordet. Men 2014 bestämde vi oss för att vi skulle ta upp det här på nytt och gjorde då i ordning en större skallgångsapparatur där. Vi fick en markering av en hund och det startades även polisapparatur där runt omkring. Man spärrade av områden, men det gav inget direkt resultat. Envis som jag är bestämde jag mig för att jag ska fortsätta. Någonstans så måste vi väl kunna hitta någonting. En människa kan ju inte bara gå upp i rök. Och så blev det. Vi var och rörde runt i Förlösa. Och till sist så träffade jag en man som var släkt till den här familjen. Eller ingift släkt får man säga. Mm. På Välby. Mm. Du fattade ju misstankar ganska snabbt, men i det här läget. Mm. Vad var det som gjorde att du började misstänka en person? Alltså, de betedde sig väldigt märkligt, de här anhöriga. I normala fall, om en anhörig till dig försvinner, så kommer du göra allt för att försöka hitta den. Du kommer leta dygnet runt, du sidosätter jobb, allt. Mm. Här sa de ganska snabbt att nej, fast vadå? Vi vill inte leta efter honom, vi har inte tid. Vi har lagt det bakom oss. Mm. Inte direkt vad man förväntar sig när sin pappa är borta. Kombinerat med att det hände massa andra grejer i byn. Det var sabotage, det var hot, det var försök till uppsägning av arrende. Man stod och viftade med testamente på Göran ute i byn och hotade folk. Och varför gör man det? Han är inte död. Han är inte dödförklarad. Mm. Vad hände sen? Ja, det som händer är i alla fall att jag kommer väl närmare och närmare den här familjen. Bygger väl upp ett förtroende helt enkelt. Förlåt, det handlar om det är alltså en av döttrarna till honom. Precis. Och hennes man, hennes exakt. Ingifta man. Ja, de var inte gifta, men de hade barn ihop och levde ihop. Ja, okay. Precis. Och den här mannen söker ju upp mig. Han ställer väldigt mycket märkliga frågor. Han frågar, kan man spåra någon om man har skjutit någon med hagelgevär? Finns det några spår utav det? Hur gör man för att få loss de här pengarna som finns på Görans bankfack i Schweiz? Väldigt mycket märkliga frågor som man kanske normalt sett inte skulle fråga. Och jag ger väl honom de svar han vill ha. Jag ska väl inte alltid säga att jag har koll på fakta, men Schweiz var jättebra. Då kunde man dra till Tyskland. Det finns jättemånga där som har pengar som inte har fått ut överhuvudtaget som ligger kvar där. Så det fanns många paralleller att dra. Mm. Han fick ett förtroende i mig. Han kände att jag gick att lita på. Och en dag så söker han upp mig med ett meddelande att jag har någonting att berätta för dig. Och det får bara ske till dig, öga mot öga. Då ringer jag upp polisen och säger, hjälp, jag har lite problem. Han vill söka upp mig, han vill säga någonting. Och det här vill inte jag att det ska ske själv. Mm. De lovar att kontakta mig samma kväll, men det sker inte. Utan jag får helt enkelt börja planera ihop och göra det här så säkert och osäkert som det bara går helt enkelt. Ihop med mina kollegor installerar jag en säkerhetsapp så att de kan se mig i realtid, var jag befinner mig. Jag ger dem larmnummer och så vidare. Ifall jag trycker på den här appen så vet de om att okej, nu är det bråttom. Vi bestämde att vi skulle träffas på ett lokalt fik i Gamleby. Men han ringer mig på morgonen
mycket tidigare än vad jag hade förväntat mig och säger, jag är redan på väg. Mm. Jag förstår att det finns ingen fik som är öppet när han kommer. Jag får ta hem honom till min övernattningsbostad. Mm. Och så blev det. Han kom där den här morgonen, dagen innan midsommar 2014. Och ja, vi pratar väl vardagligt till att börja med. Sen börjar jag väl sakta men säkert liksom leda in frågorna på men vad vet du om Göran? Vad kan ha hänt honom? Ja, du tror jag har någonting med det här att göra. Nej, jag tror inte. Jag vet, sa jag. Frågan är, vad? Jag synade två lögner ifrån honom. Mm. Och sen, hur kan du läsa mig så bra? Hur kan du göra det? Det är ingen annan som har kunnat göra det. Varför kan du det? Ja, det bara är så. Men vänta lite nu. Så att hans intryck det var att ni hade någon speciell kontakt kanske. Att ja. Du kunde se honom på ett sätt som ingen annan såg honom. Men han måste ju ha velat erkänna. För att annars hade han ju liksom inte gett dig alla de här... Alltså Göran gick ju god för 50 miljoner och hans familjegård stod på ruinens brant. Det knakade fogarna mellan förhållandet. Han var i desperat behov av pengar. Men, men du måste ju ha varit rädd. Du hade ju ändå, du var ju övertygad om att han hade mördat Göran. Ja, övertygad är väl fel ordval. Jag kände att det var någonting som inte stämde och att jag visste att han hade koll på bollen. Men sen om det var han som var en gärningsman eller vem det visste jag ju inte. Nej, okay. Mm. Vad hände där den morgonen? Ja, när jag synar hans två lögner där. Det är som att trycka på en knapp. Det bara börjar forsa i honom. Han berättar in i minsta detalj hur han sköt Göran på väldigt nära håll med ett hagelgevär. Hur han och dottern hjälpte åt att emballera honom. Ta ner honom, lyfta upp honom på flaket, köra honom till graven som var förgrävd dagen innan. Dumpa ner honom i det här hålet. Hur de städade och sanerade det här huset. Hur de gjorde det vid första tillfället så polisen inte skulle märka någonting. Och hur de fick göra en grövre renovering för de förstod att hundar skulle komma sen. Jag fick precis alla detaljer. Och du spelade in hela det? Ja, inte hela den här detaljbiten. Men själva erkännandet när han pekar ut fyndplatsen var han låg nedgrävd. Det fick jag inspelat. Då hade du satt på inspelning på din egen mobiltelefon? Ja, precis. Jag förstår att jag är tvungen till att göra det. Jag har liksom världens grej här. Och det är klart att jag måste ha någonting som kan styrka att det här stämmer. Det är den korta berättelsen. Den länge finns ju i boken. Men om man ska sammanfatta den här nu och bara tänka på hur... Min fråga är ju hur lyckades du göra det här? Ja, men jag tror jag invigde en hel del förtroende hos honom. Han kände liksom att jag var svaret på hans lösningar. Han trodde att jag skulle hjälpa honom att komma undan med det här mordet helt enkelt. Och hur lyckades du hantera det själv? Ja, man hade inte så mycket val. Det var bara gilla läget, var tvungen att hantera det. Annars kunde lika gärna jag ligga under jorden också. Hade han vaknat ur den här lilla bubblan och insett liksom att vad har jag berättat nu? Vad har hänt? Då vet du ju inte om jag hade suttit här idag. Både han och hans tjej, det vill säga dottern till Göran, dömdes. Mm. 18 år fick de bägge två för mord. Alltså det finns så mycket mer som du skulle kunna berätta, men tiden rinner ut. Så man får väl läsa det själv i boken, men också om tiden efteråt, när du har levt under hot. Och hur det har varit beskrivs i den här boken. Hur man löser ett spaningsmord av Therese Tangs berättelse av Joakim Palmqvist. Tack snälla. Tack själv. Så mycket.